Det är lika trevligt varje gång, va, att kliva upp där? Ja, det är häftigt. Det är ju en fantastisk publik alltså. Det är kul. Vad säger du om dagen så här långt? Ja, man får nästan nypa sig armen. Det är helt fantastiskt vilken dag, vilka som de har presterat, hästarna. Alla tre har slagit lite underläge också, men överträffat liksom förväntningarna. Sen är det klart att det skulle kunna lösa sig så bra som du gjorde det här loppet. Det gör det ju bara, skulle dra till med 5 lopp på 100 ungefär. Ja, för det löste sig i sista sväng där det kom en lucka och du bara kunde kliva ut. Ja, men precis. Jag hade ju tur att komma ut i rygg på början, 500 kvar, och det var ju såklart loppavgörande. Tror du inte, även om man inte tror, att det var meningen att det här skulle hända idag? Ja, det kanske var så, men det var väl för Veikos skull i så fall. Du, han sa, ni är riktigt bra kompisar. Är det på Vången sen Vången-tiden som det grundar sig? Ja, nej, men det stämmer. Betyder det extra mycket för dig också att vinna förhandsdel? Jag tycker det är väldigt kul, speciellt. Han har ju kämpat sig till sig den här positionen och har verkligen gjort ett kanonjobb med de här restarna. Så att, ja, han är verkligen värd. Och en dubbel idag. Jag tänker mig att det kan bli lite show när vi lämnar över till Paula nu. Förlåt, det kan bli lite show nu då. Ja, precis. Det blir nog. Grattis, Magnus. Tack så mycket. Jag tänker att ni kliver upp här tillsammans. Kliv upp tillsammans igen. Häng med, Magnus. Veikko Happakangas tar sin andra V75-seger. Segerkramar här ute i publikhavet, och vi ska se vad han... Har du hunnit samla dig? Ja, nu är det lite lugnare. Nu har jag inte gråtit och skrikit så mycket. Men helt sjukt. Sjunker in att du har tagit en finaldubbel under Elitloppshelgen? Ja, det är ju... Men fan, jag har jobbat så jävla mycket för det här. Mitt team gör så bra jobb och ägarna satsar på. Så nej, det är bara att vara tacksam. Och det här publiken, jag ska komma och krama er allihopa. Jag älskar er! När ni liksom lastade på och åkte hit idag, vad såg du framför dig? Ja, göra så här. Det var det här som var planet. Vi skulle komma och sopa rent, och det gjorde vi. Hade lite otur med kallblod, det blev omstart och sånt här, men det är ju travet bra, men de här försökte jag säga till att de var så jäkla bra i ordning som det går, och det var de. Hur mycket energi ger det här för framtiden? Otroligt mycket. Det är ju, som jag sa tidigare, så det här mitt livets största helg, och sen ta en dubbel den här dagen, det är sjukt. Och det här kommer jag jobba många år för, men nästa år ska vi komma och vinna med. Vilka ord vill du säga om Crown Wise Ass idag? Otrolig gentleman. Så jävla trevlig häst och gör alltid sitt bästa. Och har inte världens snyggaste stil, men han är som tränarna och lite hård i skallen. Så otroligt tacksam häst att göra med, och skötarna har gjort otroligt bra jobb med han också. Hur var det vid sidan om under loppets gång? Nu var det mycket lugnare. Nu har man gjort det en gång som jag visste man ska göra. Så nej, det var bara att komma och plocka och kolla. Såklart tänkte jag att det här kan inte vara sant. Men nej, många kör som många kör. Det är ju bäst när man sätter man upp han så vet man kör som en kung. Har du ny önskelåt eller cha-cha-cha nu igen? Ja, det är bara att köra samma. Det gick så bra så man vågar inte byta nu. Stort grattis. Tack så mycket. Veikko Happakangas.